Till exempel, det var en som sa, jag gillar det Amanda, men jag gillar djur bättre. Har du något husdjur? Nu står vi här med Amanda Jensen som sitter och blir sminkad. Hej Amanda. Hej Skansen. Du är ju en skånetjej från början, men har du Stockholm i ditt hjärta nu? Nu har jag Stockholm i mitt hjärta. Jag köpte faktiskt precis en lägenhet här, bara för några dagar sedan. Så att jag känner ändå att jag får plats här också. Vad har du för relation till Allsången? För mig är det liksom en... Det är så svenskt. Det är liksom en... Det är som... Det är en del av den svenska sommaren. Så det är därför det är så häftigt att få vara en del av den. Hej. Hej! Får vi ställa några frågor till dig? Ja. Det här med allsång är ju ganska stort i Norge har jag förstått. Kan inte du berätta lite om det? Jo, alltså det har inte varit sån kämpestor tradition. Men det har ju liksom alltid varit tradition i Sverige. Det här är ju eras nationalskatt. Och efter liksom 18 år så fattar vi det att oj, vi måste ju ha någonting sånt själv. Så då startade jag med Allsång på gränsen. Så nu har det blivit en sån stor grej som är jättepopulärt i Norge. Tack så mycket, lycka till ikväll. Jättetack. Det är någon som är så arg för att säga bra. Alltså, ja. Nu är det för att säga. Hej Brolle här, så du dricker lite te bakom scenen. Halloj. Ja, jag har fått ingefärs te som är bra för rösten. Är det så att du börjar bli förkyld eller? Ja, jag har spelat rätt många dagar i rad nu. Det är femte dagen jag spelar nu. Sen har jag fem dagar till så jag har måste ta hand om rösten. Det är lite så. Det här med ingefärs te, det är ingen ny företeelse. Nej, det började med Lasse Berghagen som alltid skulle ha en sån här kopp innan han gick på scenen. Och sen fortsatte Anders med det. Du sjunger på svenska nu, det har du inte alltid gjort. Nej, det har jag faktiskt inte. Det är väldigt kul för att jag hade skickat in typ 60 låtar på engelska till skivbolaget och några låtar på svenska då. Och skivbolaget ringde upp och sa, nu jäklar får du skriva lite mer låtar på svenska för de tyckte det var så skönt. Vad handlar låten om som du kommer sjunga ikväll då? Det är en hyllning till morsan, farsan och familjen och uppväxt i en liten by som heter Inbyn då, där jag kommer ifrån. Och det är lite så nostalgi och jag är väldigt stolt över min uppväxt och en liten hyllning lite så. Nu är jag här och nu ska de få sig en dust av Brolle.